Skådespelaren Robert Blake, mest känd som stjärnan i 1970-talets tv-drama, Beretta och från sin insats i filmen In Cold Blood, har avlidit vid 89 års ålder, enligt Hollywood Reporter. Den Emmy belönade skådespelaren som gick från att ha blivit hyllad för sitt skådespeleri, till att få sitt rykte krossat när han åtalades och frikändes för mordet på sin fru. Avled i torsdags vid 89 års ålder, enligt AP. Blake dog av en hjärtsjukdom, omgiven av sin familj hemma i Los Angeles, enligt ett uttalande från hans systerdotter Norin Austin. Karriär inom film och tv. Efter att ha skådespelat sedan barnsben nådde han sin höjdpunkt i karriären med tv poliserien Beretta, från 1975 till 78. Han spelade huvudrollen som detektiv Tony Beretta, som bar en kakadua på sin axel och var förtjust i förklädnader. 1975 vann han en Emmy för sin gestaltning av karaktären. Han hyllades även för sin roll som mördaren Perry Smith i filmatiseringen av Truman Capotes in Cold Blood. Samtidigt som han sågs som en av Hollywoods bästa skådespelare vid tiden, uppfattades han som en av de svåraste att arbeta med, enligt AP. Turerna kring mordet på Bonnie Lee Bakley, mordet på Robert Blakes fru 2001, som skadade skådespelarens rykte och försatte honom i konkurs, överskuggade därefter hans karriär. Ponny-Lee sköt sköts ihjäl utanför en restaurang i Studio City, Kalifornien där paret ätit middag under kvällen. Åklagare hävdade att Blake planerat att döda Bakley för att få ensam vårdnad om deras gemensamma barn och att han försökte anlita mördare för uppdraget. Jurin avvisade dock teorin i rätten. Dock omkastades beslutet av en civiljury jury en tid därefter, som ansåg att han visst var ansvarig för hennes död. Han tvingades därmed att betala 30 miljoner dollar, motsvarande 320 miljoner kronor.